ekvationer med absolut belopp. Och vi har den här ekvationen, absolut beloppet av x ska bli lika med x plus 6. Och den här får vi dela upp i två fall. Det ena fallet, det är när x är mindre än 0. Och det andra kommer att vara när x är större eller lika med 0. Då börjar vi med när x är mindre än 0. Det betyder att minus x ska vara lika med x plus 6. Och då får vi minus 2x lika med 6. Och vi har en lösning, x är lika med minus 3. Fall nummer 2 får vi när x är större eller lika med 0. Det vill säga x ska vara lika med x plus 6. Och här får vi ju att ta bort x på båda sidorna. Vi har att 0 är lika med 6, vilket ju är orimligt. Det stämmer inte. Så den här saknar lösning. Vi får bara en lösning och det är när x är lika med minus 3. Så vi har den lösningen som svar. X är lika med minus 3. Okej. Okay.